Och Mikael, vad säger du om målet först och främst? Först och främst är riktigt härligt. Jag tror det är 92 minuten eller något sånt. Alltså det är riktigt gött. Ja, vilken glädje ni visar efter målet. Ja, så är det ju. Det har varit en tight match. Varmt där ute idag, så det tog på kraften att springa. Så det är jäkligt skönt att avgöra på övertid. Var ni värda 3 poäng? Svårt att säga. Liksom det är ganska så tät match åt båda hållen. Men vi vinner med 1-0 och det var riktigt gött. Du, vad var det som hände mellan dig och Dahlén där? Han släppte det helt. Ja. Han ville få det till offside, verkar det som. Ja, nej, det är det inte. Utan, jag tror det syns rätt så tydligt på tv-bilden att det inte är offside. Vi står bredvid varandra och sen när bollen slås då försöker han upphäva den. Så det är inte offside. Vi ser bilder på det nu. Där. Sådär, nej. Det tror jag verkligen inte att det är. Du, vad betyder ett sånt här sent avgörande och 2 extra poäng på kontot? Jätteviktigt såklart. Vi hade 2 sådana här matcher i våras som vi avgjorde sent. Och sen har vi tyvärr haft några emot oss här efter sommaren. Norrköping bland annat. Så det var riktigt, riktigt gött att kunna avgöra sent igen. Än en gång grattis till målet, grattis till segern. Och det blir spännande att följa er fortsatt i den allsvenska toppstriden. Tack så mycket. Lycka till framöver. Tack.